Hejsan allesammans och välkomna till Broby bibliotek ikväll, tisdagen den 24 mars, om inte jag är helt ute och cyklar. Jag heter Hans Christian Duran, jag är bibliotekarie här i Broby och vid min sida har jag en man med skägg, Kalle Lind. Ja, välkommen. Allt detta är korrekt. Tack allt detta är korrekt. Ja, tack, vad bra. Du är författare och humorist. Och radioröst och diverse arbetare inom kulturbranschen. Så brukar jag kalla mig för enkelhetens skull. Ja, ja. Diverse arbetare i kulturbranschen. Jag gör lite vad folk ber mig. Ja. Jag är en pen for hire. Det är väl en bra grej att vara. Sen har jag turen att folk oftast ber mig om saker som jag tycker är kul att göra. Det är ju jätteskönt. Och i synnerhet om det är saker som rör svensk underhållningshistoria. Och det var någon som bad dig göra någonting som rörde svensk underhållningshistoria för ett tag sedan, va? Nämligen skriva en biografi som inte fanns. Det är korrekt. Du tänker på den här? Jag tänker på den här som du är här för att prata om. Jag tycker att det är lämpligt om vi pratar om den då. Ja, för jag kan gärna prata om annat också. Men ja, det vet jag. Absolut. Vi pratar om Hasse Alfredson. Ja, den kom ut i höstas. Ja. Och den heter Hasse Alfredson, en sån där farbror som ritar och berättar. Ja. Varför heter den så? Av två skäl. Dels för att det är ett citat från hans mor, Aina Alfredson, som ofta intervjuades på 60-talet när Hasse och Tage blev de här två liksom mediefenomenen som de var då. Då med viss regelbundenhet kom olika, man kan se framför sig olika tidningsredaktioner sitter och brainstormar. Vad ska vi göra liksom för ny vinkel? Vad ska vi ha för ny grej? Ja, men skulle inte någon kunna prata med Hasse Alfredsons morsa? Är inte det en kul grej? Så där kommer liksom, man ser verkligen liksom en gång om året kan man hitta något. Någon intervju. Som Aina har sagt. Ja, precis. Ja. Och då berättar hon alltid det här om när Hasse var liten. Så beskriver hon en pojke som vi idag nog kanske hade sagt var hyperaktiv. Men på den tiden hette det bara aktiv. En livlig ung pojke som hela tiden hittar på saker. Och springer så. Benen. Ja, precis. Och samtidigt kanske det var liksom en liten oförmåga till koncentration och sådär. Och då berättar hon då, som äldre berättar hon om hur hon som ung mor tänkte för sig själv. Hasse, ja, du blir nog en sån där farbror som ritar och berättar. Ja. Underförstått, du blev nog inte någonting. Men det blev det ju. Ja, precis. Och det blev just det andra skälet som jag tyckte var viktigt eller intressant att lyfta fram redan i titeln. Det är ju det här ordet rita då. Mm. Som är en sida hos Hasse Alfredson som är väldigt, faktiskt väldigt central men väldigt lite uppmärksammad. Han var, till alla sina andra titlar, om jag kan sätta hyfsat mycket på mitt visitkort så kunde han sätta 10 gånger så mycket på sitt. Och dessutom var han framgångsrik inom sina discipliner. Men en sak som han gjorde väldigt mycket och som han fick ganska lite uppmärksamhet för, det var just att rita. Mm. Han hade ett visuellt sinne som går igen väldigt mycket om man tittar på de filmer han gjorde själv och tillsammans med Tage Danielsson. Ja, precis. Så överhuvudtaget ett sorts bildsinne. Alltså, om man liksom slutar ögonen så kan man kanske se framför sig Stellan Skarsgård gående på en skånsk åker följd av 3 bibliska änglar som dessutom har guldrevolver och bälten. Det är ju som en sorts bildseende. Mm. Som det är någon som ser saker framför sig. Eller man kan tänka på som i Picassos äventyr när att folk bordar ett tåg och så avgår tåget på tvären. Just det. Det är också som ett typiskt utslag för Hasse Alfredsons visualitet skulle jag säga. Och en båt. Jag ser dem också en atlantång. Ja, de försökte med en cykel också men det lyckades inte. Just det. Men plus då att han så både liksom det här sättet att kunna se och visualisera saker. För han gjorde väldigt mycket som du säger, scenografier. Till både från och med, de gjorde en revy som heter Svea hund 76. Då började han att även göra deras scenografier ensamma eller tillsammans med andra. Och sen på 80-talet gjorde han många Dramatenuppsättningar. Alltså 6, 7, 8 stycken, men det är ändå en handfull. Både komedi och seriös teater. Läkaren från Maxim var väl tv-teater visserligen, men det var väl också i den. Ja, precis. Det är en sån här gammal Feydeau-fars. Min franska är sådär, men han var en tidig farsförfattare i Frankrike. Så, ja, precis, han gjorde den faktiskt direkt för SVT, men han gjorde den
som vore det, alltså så som man gjorde tv-teater för. Men den scenografin tror jag också att han har gjort själv. Eller tillsammans med andra, men han har varit väldigt liksom, involverad också i den processen. Plus att han illustrerade då i princip merparten av sina böcker, omslag, vinjetter. Och oavsett, och det här vet ju säkert många, men han var ju verksam inom många olika genrer. Både som författare och som regissör och sådär. Så, men oavsett genre så han skriver liksom en seriös indianroman som heter Den befjädrade ormen. Precis. Även den har han ritat liksom, vinjetter till. Och sådär, så att det är inte bara när det var, handlar om karikatyrer och liksom, tramsiga teckningar. Utan även... Ja, för det började väl lite så i Lundagård som skämttecknare när han pluggade i Lund. Ja, precis. Alltså han hamnade i redaktionen på, för den liksom ärvördiga studenttidningen Lundagård någon gång i mitten av 50-talet. Och då är han väl liksom en redaktionsmedlem. Så att han skriver lite bokrecensioner och han skriver lite roliga kurserier och han skriver säkert något seriöst reportage och sen så ritar han. Alltså han gör liksom redan från början allting och hela tiden. Mm. Så kan man väl säga. Och det fortsätter han med. Mm. Ja, men och just ritandet tror jag är en av de sista saker han lägger på hyllan. Mm. Hans son Daniel berättade för mig, för det var väl så, det är väl ingen hemlighet, att de sista åren i herr Alfredssons liv var inte så lyckliga. Mm. Alltså det, han gick nog in i någon sorts åldersdepression och sådär. Och det var liksom någonstans det sista, så Daniel gav honom vid något tillfälle tavlor, alltså panor och penslar och sådär. Och det var väl då han någonstans förstod att nu är inte pappa sig riktigt lik. Mm. För att han kom tillbaka och såg att det här var oanvänt. Och så svarade han så här, jag vet inte vad jag ska rita. Mm. Du skriver om det också i en intervju som, bland de sista intervjuerna som gjordes av tidningen Vi. Mm. I boken om hur hans fantasi försvann. Och det var hans stora sorg. Ja, alla är döda och jag har ingen fantasi kvar. Ja, det ska jag säga, när jag fick frågan från förlaget att skriva den här boken så var mitt spontana svar, ja, tyvärr kan jag ju inte tacka nej. Mm. För att det är en fråga jag har väntat på i hela mitt liv. Samtidigt så såg jag framför mig att det här kan bli lite, det finns ett par saker som gör det här problematiskt. Mm. Bland annat då att det slutar så pass, ja, ska vi säga deppigt, ja. För det är det nog. Alltså, och de rapporterna börjar ju komma in. Man hörde lite glunk om det här redan i början på 00-talet. Folk hade träffat honom antingen att han var kanske lite fresig eller att han var väldigt inåtvänd och sådär. Jag träffade en man, och jag minns det så tydligt, det här var 2008. Träffade jag en man som ingick i samma studentikosa sällskap som han. De träffas en gång om året och har gjort så i alla tider. Och de hade som en telefonlista bland de yngre medlemmarna i det här gillet att ringa. De kanske ringde en gång i veckan och kolla läget. Ringde upp till Hasse på Lidingö då. Och senast när jag pratade med honom då 2008 så var det han som hade ringt senast. Och då hade han ställt frågan, hur är det Hasse? Ja, det är skit. Alla är döda. Mm. Det var liksom öppningsrepliken. Men ja, det är inte så munter kanske. Han använder ofta bilden, jag ser ut över en skog av döingar. Mm. Och det här visste jag ju liksom om när jag satte mig och skriva detta. Och hur, det är ju liksom lite tråkigt att skriva en bok om en så rolig människa och som gett oss andra så mycket skoj och skämt, och så slutar den liksom så. Men det var ju så det var. Ja, precis. Men men det är lite, liksom, det är svårt att hantera som författare. Jag kände någon sorts respekt och någon sorts motstånd. Mm. Men du säger också att du har väntat hela ditt liv med att någon ska fråga dig att skriva den här boken. Mm. Du skriver du har två förord, ett personligt och ett opersonligt. Ja, och det opersonliga är ganska personligt. Ja, naturligtvis. Men i det personliga förordet så skriver du att du började skriva en biografi om Hasse och Tage när du var 12. Ja, jag skrev den färdigt också, ja. vill jag ha fört i protokollet. Ja, naturligtvis. Ja. Den blev inte utgiven. Nej, jag började skriva den när jag var 12, den var färdig när jag var 14. Men jag betraktades inte som 14-åring som en så fullfjädrad biograf. Som du är nu. Som jag tydligen betraktas som nu. Nu får jag i alla fall ge ut det jag skriver. Ja. Det där är ju en historia för sig. Jag var ju ett lillgammalt barn.
kanske säga sig själv, men jag vill ändå liksom, det är en viktig premiss för att förstå det här. Att jag var en sån, och det är många barn som är det, och det är många barn som blir besatta av saker. Jag brukar jämföra det med, alltså, jag är söner som är inte alls intresserade av hästföretaget, utan tvärtom väldigt intresserade av fotboll. Ett, för mig är mycket dunkelt ämne, men jag märker när vi pratar om det, alltså de pratar om det på samma sätt. Alltså det handlar ju fortfarande om att slå i sig en massa fakta. Alltså på samma sätt som de har lärt sig liksom hela laguppställningen i MFF från grundaren till nu, så lärde jag mig liksom ensemblen till Spade och Madame. Mm. Ja, det kan du ensemblen till Spade och Madame? Ja, det var Grynet, Monica, Birgitta naturligtvis, Hasse, Tage, Gunnar och Fina Orkestern. Ja, precis. Det har du ju en handfull. Kan du nämna alla orkestermedlemmar? Nej, det kan jag inte. Men Bagge och Sons var med också. Monica, ja, Dominique. Ska vi vara noga så, det ska vi ju faktiskt så grundas Bagge och Sons, som är någon sorts egentligen liksom en andra upplaga av Galsan Pärls. Den kommer först typ 75. Ja, innan Ebba. Precis, som sen i höjd med revyn Svea Hund så byter de namn då till Ebba, ja. Eriksson, Bagge, Bagge Andersson. Just det. Ja, men det är bra att du har koll. Var det ett okej svar ändå? Ja, det tycker jag. Ja. Alltså, Martin Ljung får vi inte glömma. Ja, nej, det får vi verkligen inte glömma. Och Fatima Ekman. Själv, ja, den scenen kanske vi ska glömma i den revyn just. Den tillhör idag, med dagens ögonsätt, så är det ju en liten plump i Hasse Tages protokoll. Det är alltså ett... Ja, så för Spade och Madame var ju en hel afton. Det var ju liksom enormt påkostad och liksom, närmast pretentiös föreställning. De gjorde in sig på Oscar, som är Stockholms största privatteater, och hade den här ensemblen, 24 personer i ensemblen, som de gav lön. Det var ju som Svenska Ord som producerade detta. Och så var all musik av Schubert. Och, och det var inte riktigt så Hasse Tage som vi hade sett ut innan, så folk blev väldigt... Och de hade väl dessutom lurat hela presskåren tidigare på en presskonferens att det skulle handla om någonting helt annat, och Jarl Kulle var med. Ja, de förvirrade. De hade en presskonferens där de hade lustiga masker och drog dåliga fräckisar, och där Jarl Kulle dök upp. Allt för att förvirra. Och det gav inte så bra resultat? Nej, det kan ha bidragit. Åtminstone var det i alla tider... Och är fortfarande deras sekreterare Mona Haskells förklaring till varför Spade och Madame blev ett fiasko. Det var för att de lurade presskåren. Mm. Det är nog inte hela sanningen. Men visst. Mm. Hur som helst, Fatima Ekman som idag hade, ja, enligt sig själv västindiska, enligt sin adoptivfar Carl Gerhard, etiopiska rötter. Vi litar kanske på henne i detta fallet. Eller? Ja, men det är så konstigt. Det verkar som att han i efterhand... hitta på det. Abyssinien hette det ju då. Ja, det var ju någonting som låter väldigt tjusigt och exotiskt. Det kanske rimmade bättre i en kuplett. Det kan ha varit så. Eller så var det så att han var felinformerad, att hon tog reda på annat senare. Men hon var ju som en svart och fick göra någonting som heter Lilla svarta Saras dans. Som ju idag, alltså med dagens ögon så ser vi det här som väldigt exotiserande, och det är som hennes enda insats. Plockar fram henne ur en låda och så dansar hon en dans. Och sen så är hon ute ur handlingen. Mm. Men de såg det mer tvärtom. De såg det som att de drev med något. Mm. För att det ska ju höra till saken att Spade och Madame utspelas någon gång tidigt 1800-tal, under romantiktiden. De såg massa kopplingar mellan liksom stämningarna i Sverige, eller världen. Revolution och... Ja, och då liksom 68-69. Det finns jättemycket kopplingar i... Drogromantik, revolutionsromantik, liksom, alltså, ifrågasättandet av könsroller och sexuella relationer och sådär. Och inte minst då också i en sorts beundrande inför det orientaliska. Mm. Och det var väl det de ville kommentera. Men det blev nog... det de ville göra sig lustiga över, det blev de nog en del av. Åtminstone med våra ögonsätt. Mm. Den fick ju... väldigt dåliga recensioner, och de fick väl lägga ner hela föreställningen i förtid. Ja, de valde att göra det. Det är oerhört intressant faktiskt. Alltså, för det är en bakgrund. Mm. Alltså, vi ska förstå. Hasse och Tage gör sin första revy tillsammans som Svenska Ord, och det här aktiebolaget de hade, 1962. Den heter Gröna Hund. Och sen så är hela deras 60-tal, det är liksom... Alltså succé följs av en ännu större succé som sen toppas med en succé. Mm. Alltså det går så fruktansvärt bra för dem. Både kritikermässigt och publik. De älskas både av
av någon sorts kulturvärld. De får ju göra liksom en Dramaten-föreställning redan 66 under Ingmar Bergmans chefskap. Och vilken härlig fred. Ja, precis. Det är även Bergman som såg till att de får göra sin första långfilm redan 64, Svenska vildar. Allting bara går uppåt. Och någonstans så får de nog lite hybris. Och tänker, ja men vad fan, det är klart att vi ska in på Oscars. Det är klart att vi ska in på liksom det största och flottaste stället. Döpt efter Oscar den andra. Liksom. Mm. Det här liksom prestigeteatern där just Joel Kulla hade spelat My Fair Lady och sånt väldigt framgångsrikt. Det är klart att vi ska göra en hel föreställning bara Schubert-musik. Alltså tidigare har de mest använt liksom så här, liksom engelsk music hall och lite amerikanska jazzstandards. Men nu ska det vara liksom, och det ska vara full orkester. Alltså det är väldigt, och alla ska ha krinoliner som Per Rolin ska rita och liksom flotta scenografier och sådär. Och sen så är det ingen som förstår detta. Jo, en, det är Henrik Sjögren på Kvällsposten. Han är liksom, ger två tummar upp. Men han betraktas nästan som köpt. Mm. För att det är som att hela samhället gemensamt kommer på det. Men det är kanske dags att vi sparkar till den där piedestalen. Mm. Nu har de kanske som blivit för sturska. Alltså det är nästan så. Nu hittade vi en spricka som vi kan kila in någonting. Ja, och jag tror också att de presenterar en ganska ofärdig, obakad föreställning. Mm. Det är svårt att veta, för den finns inte dokumenterad i det skicket som den visades första gången. Men det är ju alltså ett jättefiasko, och men vad som är roligt att se, för jag har då följt pressklipp och så, det är ju att när de går ut efter några veckor och säger nu har vi skrivit om lite här, så skickar tidningarna sina recensenter på nytt. Mm. För att ge dem en chans till. Ja, precis, ni kanske såg fel. Uh-huh. För så stark är deras status ändå. Samtidigt som det då, nu börjar de också ifrågasätta, SVT köper den där revyn, och det räddar deras ekonomi, tror jag. Att de ska göra en specialversion då, som filmas på något slott någonstans. Och det är någon ung, hungrig journalist som biter sig fast i det, som ifrågasätter SVTs handhavande av licensmedel. Ska ni verkligen köpa den här föreställningen som alla tycker är skit? Mm. Alltså, men de är väldigt jagade. Det är alltså löpsedlar. Är ni inte roliga längre, Hasse och Tage? Alltså det är ju på den nivån, alltså det är ju statsministermord, kvalitet eller status på löpsedlarna. Stora uppslag, alla tidningarna går igenom vad de andra tidningarna har skrivit, alltså varje dag, och det här håller på i flera veckors tid. Mm. Man måste känna sig oerhört jagade. Ja. Jag vill bara säga också, för er som har tillkommit senare, välkomna hit. Detta är Broby bibliotek i samarbete med ABF, Skåne och Rost. Som sitter här och talar med Kalle Lind, som har skrivit en bok om Hasse Alfredson. Arbetarnas bildningsförbund. Ja. Vi har också förhoppningsvis en chattfunktion i den här livesändningen. Det är så fruktansvärt high-tech. Jag vet. Det är så vi jobbar nu för tiden. Det var Broby som skulle vara spjutspetsen. Det har vi alltid varit. Det kommer alltid att vara. Nej, men så om ni har några frågor så går det jättebra att ställa dem. Så kan jag läsa upp de som är passande. Som jag tror att du kan svara på. Jag tycker du kan ta de opassande också, så ser vi var vi hamnar. Då gör vi så också. Du sa, vi pratade precis om Spade Madame och de dåliga recensionerna. Ja. Hasse Alfredson var ju en glad man i mångas ögon och härlig och så. Men han var väl också otroligt lätt sårad. Mm. Det verkar så. Allting tyder på det. Alltså just kritik hade han, och det kan man också säga. Och han, det här är väl det första, det är det inte riktigt, för att redan faktiskt det allra första de skriver tillsammans. Vet du vad det är? Det första de skriver alltså tillsammans? Alltså hela föreställning. Nästeatern? Nej. Nej, det är förlåt. Men du är ju rätt på det, vi är alltså på knäpp upp. Ja, såklart. Det är ju Dr. Kotte. Precis. Eller Siv Olsson. Exakt. Just det. Mm. Det är en föreställning som kommer 59. Då har de ju knutit kontakter med Pavel och så här. De har redan skrivit sånt som Fingal Olsson och lite andra nummer. Både åt knäpp upp och till lite andra revyscener som finns i Stockholm. Men då är det knäpp upp, som ju var ett enormt framgångsrikt nöjesbolag som Pavel drev ihop med en kille som heter Felix Alvo. De hade en teater som hette Ideonteatern. Och har man en teater så ska det liksom alltid vara någonting där. Annars kostar den liksom, det kostar pengar att bara ha den. Felix Alvo var väldigt mån om att det skulle få sin pengar. Han var om sig och kring sig. Mm. Han var mycket känd för detta. Han uppvaktade ju en gång Pavel med frågan, ska vi slå våra påsar ihop? Jag tar hand om det tråkiga och du tar hand om det roliga.
Och det sa ju Pavel omedelbart ja till. Vem hade inte gjort det? Ja. Nej, och de gjorde det båda med gott resultat. Men hur som helst, så då frågade de de här liksom, två killarna på radion då, för de jobbar ju på Radiotjänst som det väl heter, Sveriges Radio bör det nog heta ungefär då. Om, kan ni skriva en helaftons föreställning? Och det gör de, och det är den här föreställningen. Och den får ju också dålig kritik. Så de får ju det. Det är inte så att, alltså att vägen ligger guldkantad från dag ett. Och särskilt inte för... Eller det går liksom så här upp och ner, för att innan de hamnar på radion, innan Hasse hamnar på radion och vi tittar på honom, så är han ju liksom en stor stjärna i Lund. Mm. Alltså stor stjärna på ett sätt som jag... Det var jag inte helt medveten om när jag började skriva den här. Trots att jag dels kan min Hasse Alfredson hyfsat och dels att jag själv är gammal överliggare, höll jag på att säga. Det är jag kanske inte, men jag har läst i Lund, även om jag är alldeles späcksam. Men alltså hur han liksom slog ner där som en bomb, kom från Helsingborg, 21 år gammal, och liksom väldigt snart blev liksom det nav kring vilket den spexikava världen rörde sig. Så han har alltid liksom i bagaget när han kommer till Stockholm, och inledningsvis på radion går det inte heller så bra. Alltså han har liksom, det tar tid för honom att hitta en röst där. Det är först när han börjar samarbeta med en össköte som han hittar på avdelningen, som på Sveriges Radios underhållningsavdelning, som de börjar få bra kritik. Och det tar väl några månader, ja, innan de hittar varandra. Men det han gör till att börja med, i den mån det blir recenserat, så är det dåliga recensioner. Så han får det lite då och då. Och hävdar ju själv så att nej, jag är inte dålig på att ta kritik. Alltså, det har jag varit van med. Jag har fått mycket dålig kritik ända sedan radion, så det är inga problem. Men den ska vara rättvis. Mm. Och så tycker ju alla liksom. Såklart. Ja. Nej, och det är väldigt tydligt att han är jättekänslig för kritik. Alltså, han tycker verkligen att det är hemskt. Ja, och kritiker får väl nästan ibland ångra att de har skrivit ner dem. Alltså, han gör lite sånt där som vi idag liksom förknippar kanske liksom Ulf Lundell med eller så att göra. Att skriva arga brev till kritiker. Och så. Mm. Just efter den här Spår de Madame så är det en kritiker på Aftonbladet som heter Allan Fagerström, och som var en känd kulturpersonlighet på sin tid. Han skrev ner den föreställningen rejält och ägnade bland annat ett stycke åt att förklara liksom att det här också är rasistiskt. Då, att, och så, just apropå det här lilla svarta Sara Stans, och så att de använder Fatima Ekman på ett oetiskt sätt. Och det kan man möjligtvis hålla med om, men när han ska kritisera Hasse Tage så kritiserar han ju också Fatima Ekman, för han säger... För att liksom driva sin tes så säger han, hon dansar dåligt. Mm. Hon är bara ett kuttersmycke. Alltså, då blir hon ju som förelämpad. Så att, det har Hasse själv berättat att han sitter uppe någon natt och tutar i sig en flaska vin och skriver ett argt brev till Allan Fagerström. Och sen så dröjer det flera år innan Fagerström recenserar någonting som Hasse gör. Och sen så, rätt vad det är, 73, så gör Hasse en tv-serie som heter Kvartetten som sprängde, som Allan Fagerström från ingenstans liksom upphöjer till det bästa som har gått på tv. Mm. Och ungefär samtidigt spelar han i en Dramaten-pjäs. Och det är liksom, Allan Fagerström skriver, Alfredsson är ett geni. Och han passar också på liksom att skriva någon spalt. Han har liksom lyssnat på en gammal Lindemann-platta. Och det här är det roligaste han någonsin har hört. Alltså plötsligt är det som att liksom, i 3-4 års tid har han gått liksom och hållits inne. Och nu så skriver han allt det. Och då har Hasse sen berättat att sen stöter de på varandra by accident någonstans, och då kommer Fagerström fram till honom och säger, nu är du inte arg på mig längre. Och det är ju liksom lite sött och samtidigt lite patetiskt. Mm. Att en kritiker som blir kritiserad blir så, ja. Oj, jag fick det här arga brevet, ja. Nu måste jag, hur ska jag förhålla mig till det? Och av Hasse Alfredson dessutom. Ja, precis, för det var nog... Han var väl en väldigt mäktig man, kan man väl säga, i Nöjesverige på den tiden. Ja, han var ju det liksom i kraft av sin status. Mm. Så att han var så omhuldad och omtyckt av så många. Men vi pratar om det här, hur många som älskade honom och tyckte om honom och på något sätt tyckte sig känna honom. Mm. Vad, du sa själv också att du tyckte att jag kan det här. Ja. Du har läst det som finns att läsa. Ja, väldigt mycket av det, vågar jag säga. Vad var under ditt arbete med det här den största överraskningen du stötte på i arkiven? Ja, alltså det var väl alltså kanske ingen aha-upplevelse på det sättet. Men det var ett par saker som jag hade på känn som jag fick bekräftat med råge, så att säga.
Det är dels där som jag sa, alltså hur stark hans status var i Lund innan han kom till radion. Sen så blev den statusen bara starkare med åren när han liksom kom tillbaka för att medverka så som gamla liksom alumni-spexare gör. Man kommer tillbaka för någon karneval eller för att vara med i någon liten biroll i någon karnevalsfilm. Och så var det ju röda mattor och palmblad och rosor. Och så var det ju, det minns ju jag för när jag var i Lund. Att man visste liksom när Hasse Alfredson var i stan, för det fanns nästan en särskild stämning. Men det, att det var så redan då, och sen häpnades jag ju då över, trots att jag visste att han var produktiv, så förstod att han var liksom ännu mer produktiv. Jag började liksom räkna på hur tätt olika saker måste ha kommit. Att, ja, men när den här hade premiär så måste de ju redan ha skrivit det här färdigt, för att sen så kommer ju det strax därpå. Alltså det, de första åren där, 62, 63, 64. Då gör de Gröna hund sommaren 62, och sen kommer Håll igång i mars 63. Sen kommer revyn Konstgjorda Pompe på sommaren 63. Och sen så börjar de spela in sin första långfilm på hösten, Svenska bilder. Alltså på ett och ett halvt år så gör de 4 produktioner. Plus ett antal tv-program som heter Svenska öden och Monopolets blandning. Allt det kommer liksom. De bara liksom sprutar ur sig saker. Och då släpper de varsin bok per år också. Just det. Ja, såklart, för det skriver man ju som i förbifarten. Och på tal om det, nu är på ett bibliotek, Hasse Alfredson skrev ju faktiskt en hel del böcker och väldigt varierande. Oerhört, jag kan inte tänka mig ett mer skitsat bibliografi. Från ren humor till satir till deckare med ond bråd död. Två kokböcker. Ett antal barnböcker, både bilderböcker och kapitelböcker. 2 reseskildringar. Ja. Vad heter den reseskildringen från Grönland, eller från de här öarna? Ja, den första skrev han med sin kompis Kim Mörling. Den heter Bästa vägen till Muckleflugga. Det är ett så otroligt namn, Muckleflugga. Jag tror de också tyckte det. Ja, det känns så. Den är kanske det mest obskyra alstret. Den är rolig, den är väldigt läsvärd. Det är liksom, de åker runt på, som du säger, det är Orkneyöarna, Shetlandsöarna, Färöarna och Island. Just det. Och sen så var han tillbaka på Shetland något år senare ihop med sin kompis Slas. Just. Och skrev en bok som heter Varför stirrar ni på mina fötter? Som kanske också det smalaste han skrivit. Men just det här som du säger, extremt skitsade sättet att arbeta. Mm. Det genomsyrar ju på något sätt även hans andra gärning, kan jag känna. Med, från att vara prutthumorist i ordets bästa bemärkelse, till att göra en av de mest obehagliga filmkaraktärerna som någonsin har beträtt en svensk biografduksgolv. Jag tror du ska skippa golv. Ja, fram till dess var det grammatiskt och syntaktiskt korrekt. Ja, men du förstår vad jag menar i alla fall. Ja. Fabrikör Höglund i En ond man. Det är ju sån otrolig spännvidd. Ja, räddes han liksom inte? Nej, uppenbarligen inte. Alltså, jag tror han drevs framåt av en sorts nyfikenhet och en sorts rastlöshet och en slags otålighet som gjorde att han, nej men jag skiter, det får bära eller brista för att jag är så trött på det. Det här trådet, nu gör vi nästa sak. Liksom. Han pratar mycket om att växelbruk, växelverkan och så här, som att ställa in hjärnan, använda olika delar av hjärnan och låta andra ligga i träda och så. Sen dröjer det ju ett litet tag, alltså han, 60-talet kan man väl säga att han, de främst ägnar sig åt dem när då, säger Hasse och Tage. För det första så jobbar de ännu mer symbiotiskt under 60-talet, de gör inte särskilt många saker i eget namn. Och då är det ju främst saker som är liksom komedi, alltså de gör 3 långfilmer och ett antal revyer, men alla de får väl sägas vara komedier. Även om en film som heter I huvudet på en gammal gubbe är en oerhört sorglig och vemodig komedi som de gör ihop med Per Wåhlin, den är ju till hälften tecknad. Men sen kan man ju samtidigt säga att då börjar de också liksom engagera sig politiskt i Amnesty och sånt. Så det kommer ju in, det är ju verkligen inte bara liksom humor på skoj, det är även rätt mycket humor på allvar. Den här Dramatenpjäsen jag nämnde, eller Dramaten revyn Åh vilken härlig freden, det är ju ganska svart satir över liksom Sveriges relation till andra världskriget och så. Den gör de redan 66. Men sen så när vi kommer in på 70-talet så är det ju, gör de ju allt, och framförallt Hasse gör ju som allt längre utflykter ifrån det.
Börjar spela, så han är ju med i Bergmans Skammen 68, han är med i Utvandrarna. Och jag såg faktiskt om Utvandrarna nu här en veckan. Och det slog mig att den enda som är bra på att prata någorlunda småländska, det är faktiskt Hasse Alfredson. Ja, det är ju inte att undra på, han var ju rätt god dialektimitatör generellt. Men jag det tycker kan också att Max von Sydow får till det också. Jag tror faktiskt att han hade lite smålandsrötter. Okej, men inte lika. Liv Ullmann lämnar lite i övrigt att önska. Kan man säga. Även om Vilhelm Moberg på något vis, han ville få det till att, för att han var så förälskad i Liv Ullmann. Mm. Alltså, Vilhelm Moberg var en väldigt stor Bergman-beundrare. Så att han var att de här liksom Bergman-kodade skådespelarna då, Max von Sydow och Liv Ullmann och Allan Edwall, att de skulle vara med i hans verk, gjorde att han hittade på väldigt många efterkonstruera lite grann varför det gör ingenting att Liv Ullmann pratar norska, för att i själva verket är småländska och norska ganska lika varann. Det är ju inte alls sant. Inte på något sätt, nej. men det var så som Vilhelm Moberg valde att... Man gör vad man kan. Egentligen. Ja, precis. Det är lite sött tycker jag. Men hur som helst, ja, och sen så börjar han liksom, han spelar som sagt med en pjäs på Dramaten 73. Han spelar mot Elisabeth Söderström på Kungliga Operan. Och hela tiden visserligen i operetter och komedier och sådär, men det är ändå liksom ganska tjusiga sammanhang. Han regisserar opera också. Och så småningom gör han det, gör Wozzeck. Mm. Som inte är en munter operett. Nej, det är väl ganska svårtillgänglig både handlingsmässigt och musikaliskt. Det är sån här, det är ganska tolvtonsmusik, Alban Berg, men det är också en väldigt, väldigt fruktansvärd historia. Det finns inte mycket att tänka sig Hasse Alfredson kring det. Nej, och den gjorde han, där var han inte minst engagerad i scenografin och så. Den gör han på Operan 84. Nej, men allt mer, alltså det, han var liksom kastas hit och dit, och 79 så började han ju också liksom att på allvar ta tag i ett sorts romanskrivande. Och skriver den här indianberättelsen som jag nämnde tidigare. Och det är verkligen ingen så utan det är ju nästan snarare en... Maya-indianer. Ja, precis. Alltså det kanske är azteker. Kan hur som helst, alltså, det är ju en sån här liksom, historisk revisionistisk roman. Han var ju oerhört historiskt intresserad. Han hade läst det gamla vikingaeposet Erik Rödes saga. Där det nämns att de vikingarna som är berättare i den historien, de träffar några... Liksom, rödhyade eller vad det kan stå, människor som på en båt, och då bestämmer sig Hasse för att han ska skriva en bok ur deras perspektiv om ett gäng, alltså människor från nuvarande Mexiko som då någon gång alltså på 1000-talet som råkar vithyade nordbor. Och oerhört ambitiös roman som man förstår som liksom bygger på gedigen research. Den följer han upp året efter med att skriva då förlagan till filmen Den enfaldige mördaren, romanen En ond man, som du påpassligt hade till hands där. Det är ju för övrigt Hasse som har ritat det här omslaget. Och ser väldigt mycket ut som en större version av honom. Ja, och det är intressant för att den här alltså, omslaget är ju gjort 2 år innan filmen, och då hade han ju verkligen inte bestämt sig för att spela den rollen själv. Men det kan vi komma in på. Ja. Nej, men hur som helst, alltså för då börjar han liksom utforska den sidan av sig själv och sen skriver han också en ganska ambitiös släktkrönikeroman. Tiden är ingenting. Ja, den har du kanske den också, har jag också där. Ja. Fast den har inte ritat det omslaget. Nej, det ser inte ut som. Det finns många omslag till den här boken. Ja. Men så att allting går att utforska. Och det är nästan som att han har satt sig ner och gjort en lista över alla konstformer som finns. Och sen liksom checkat av dem en efter en. Han gör 6 långfilmer i eget namn. Plus då 5 ihop med Tage. Och det är ju, alla de är ju i varsin genre. Det är ju en thriller, Falsk som vatten, alltså som är en Hitchcock-variant. En barnfilm om Tårtan och Blom. En svart, oerhört svart komedi, Ägget är löst. Och sen det här dramat som Den enfaldige mördaren är. Och sen avslutar han då lite snöpligt med Kalkonfilmen, medeltidsdramat Vargens tid. Men alltså, och så gör han också en lite mer glad komedi, P.O.B. Just det. Men alltså, allt han gör varje gång så nu har jag gjort detta, så nu springer jag bort dit och gör det där. Alltså, han är aldrig intresserad av att fortsätta gräva. Nu har jag grävt färdigt. Kan det vara
så att han var rädd för att bli jämförd med sig själv. Mm. I det här att vara rädd för kritiken. Att, ja, men den här var rolig men inte lika rolig som... Ja, jag tror att det kan vara så. Det är ju sånt man bara kan gissa och spekulera i. Men det tror jag. Bo Widerberg som var en generationskamrat till honom, jag tror till och med de var jämngamla, födda i Malmö, bägge två 31. Han led ju av det. Han gjorde sin, vad han själv förstod var hans bästa film, som sin andra film, Kvarteret Korpen. Ja. Och han kastar ju sig sen hela tiden mellan genrer för att slippa ha den som ständig jämförelse. Mm. Om man då liksom, nu gör jag en barnfilm, nu gör jag en glad komedi, nu gör jag en thriller, så kommer inte folk att jämföra med det här familjedramat. Mm. Och så kanske Hasse tänkte, men jag tror det lika mycket också handlar om det är trådigt nu gör vi nästa grej liksom. Alltså, med frisk aptit på nästa skit. Lite så. Men en sorts nyfikenhet får man väl också säga att det är. Men också, det där skadar ju en del av hans produktion. Man ser ju, alltså, det är inte så svårt att konstatera att ja, men det där hade man kunnat göra bättre. Och det hade man kunnat göra annorlunda. Och det där ser jag ju att det är en nödlösning. Mm. Och så, för att, han tröttnade. Ja, och det har jag liksom, ja, det finns vittnesmål från filminspelningar och sånt där. Att aldrig mer än 3-4 tagningar. Liksom, för att nej. Nu går vi vidare, nu räcker det. Han skröt gärna med faktiskt att han var så bra på att hålla budget och sånt. Han har liksom planerat 60 inspelningsdagar så använde han 55. Mm. Och det var han liksom nöjd med. Andra tyckte kanske hade behövt de 5 dagarna till finputsning. Mm. Men han var liksom inte intresserad av, han var inte perfektionist på det sättet. Yeah. Tvärtom. Mm. Vi tänker ju väldigt många på Hasse som en väldigt glad och rolig person har vi ju sagt. Mm. Men det vilade ju på något sätt alltid ett stort mörker över det han gjorde. Ja, ett mörker som, alltså, det är intressant om man läser intervjuer och artiklar om Hasse Alfredson, oavsett egentligen när de är skrivna, om det är på 60-talet eller om det är inne på 2010-talet, så gör det som journalisten alltid som en upptäckt att, men han har ett mörker också. Det är som att det är liksom återupptäcks varje gång en ny reporter träffar honom. Men han har en mörk sida också som man inte får glömma bort. Och den blir ju allt mer publik också, den sidan. Den visar han ju inte med sitt konstnärskap, visar han ju inte upp det egentligen kanske förrän med den här filmen Ägget är löst, som jag nämnde som hastigast, som kommer 75. Och som är en ganska brutal sak. Den är, tror jag, visar man det för barn idag, tror jag inte de riktigt ser det som en komedi alls, utan bara som en ganska konstig och otäck saga. Men sådär, så att han hade ju absolut någonting mörkt i sig som han grävde i, och det mörkret blev allt tydligare och allt mer, kom att dominera också väldigt mycket hans produktion. Han hade ju många tragedier i sitt liv. Han blir ju faderslös ganska så ung och... Man kan säga, alltså det är, han har ju som 3 nära dödsfall som sker med ungefär 20 års mellanrum. När han är 15 blir han faderlös. Och det är också så här, liksom, pappan, Folke, kommer hem en dag från jobbet och säger att han har ont i halsen. Och så går han till läkare och en vecka senare är han död. För att det konstateras då leukemi och det är obotligt och så. Och då är jag som Hasse 15 och det är liksom lite tidigt kanske, och det är också liksom en väldigt svår ålder som det är. Och det är väldigt tydligt att Hasse Alfredson aldrig riktigt hittar något sätt att beskriva sin ungdomsupplevelse. Och så, det var konstigt på något sätt. Mm. Så vill han liksom inte prata med om det. Så även som gammal kan fortfarande liksom inte förklara vad det var som hände i honom. Men han fick om ett år på läroverket. Och han, det är också så att hans yngste bror Pelle, alltså ett halvår. Så att Hasse får liksom dra barnvagn då upp och ner för backarna i Helsingborg. Och som pojk, 15-årig pojke på 40-talet, så känns det konstigt när folk kommer fram och frågar, är det din son? Och så. Så det händer honom, men mycket värre, och det är ju så fruktansvärt. Så blir han ju, har ju en son som dör i en elolycka. Mats som är, just ska fylla 5. Och det här är 1967, och det är ju som när allting som jag beskrev, allting som är så fantastiskt i övrigt i livet, och så händer detta liksom det mest vedervärdiga som en människa kan utsättas för. Och det
det tror jag heller aldrig riktigt att han riktigt tar hand om. Pojken dör i början av juni och 1 augusti så spelar alltså tag in Skålan, Rusk, Pick och Knarrhane ihop med Tjorven och Stina och Båtsman och så här. Det ska vara liksom två muntra, klantiga cigarettsmugglare. Medans liksom, familjen är i djup sorg. Han har, liksom, i 3 veckor har han vakat över sin son som ligger hjärndöd innan dem. Alltså, och redan där, alltså, när man vet detta så ser man, för han kommer med en bok det året som heter Rosa rummet. Och som man kan liksom läsa som det här är liksom en liten parodi på, eller pastisch på Strindbergs Röda rummet. Men där finns det som partier som alldeles uppenbart är sorgebearbetning. Suttit, och då är det ju liksom, det här är gömt i en parodi och det är liksom någon annan i den boken som i sig är en parafras på Strindberg. Men med vetskapen att han satt i 3 veckor och vakade över sin son så finns det liksom flera sidor i den här liksom muntra kåseriboken som alldeles uppenbart är en rapport från dödsbädden. Och han har skrivit ett par liksom oerhört gripande dikter om det där som skedde och så. Men alltid väldigt, aldrig att han i en intervju skulle beklaga sig. Och så. Alltså, också när folk frågar honom så här, och då, alltså på ålderns höst, hur kändes det? Ja, det är ju många som har haft barn som dött. Alltså, det är ingenting med Gärdemås. Visste du att Bellmans mor, hon födde 27 barn, det var bara 6 som överlevde. Ja, absolut, Hasse, men du har ju varit med om detta. Men det är, ingenting vi pratar om. Liksom. Han har liksom, tillhör ju liksom en generation män som inte har ett språk för den sortens känslor och upplevelser. Och kanske rädd för. Ja, och så hittar han ju andra sätt då att bearbeta det liksom i sin konst. Och sen det tredje dödsfallet är ju då såklart att hans bästa vän Tage Danielsson dör 85, 57 år gammal i malignt melanom. Och han dör ju som mitt i spånget. Han är ju som på gång, han har ju som ett halvt filmmanus färdigt. Och det är ju inte så att, och Tage har varit väldigt förtegen också. Alltså, om sjukdomen? Ja, han har liksom nämnt som hastigast att ja, jag ska in och ta bort något och sådär. Alla trodde nog att det var någonting som skulle lösa sig, men det började väl under fröken Fleggmans mustascher? Ja, precis som de gör. Hasse och Tage gör med Gösta Ekman och Lena Nyman 82. Och då gör Tage en stor del av repetitionsarbetet på, ja, om det är Sofiahemmet, men på sjukhuset. Han går med freestyle, som det heter. Bärbar kassettbandspelare. Ja. Och repar sina repliker. Men sen trodde nog omgivningen att nu det är över. Sen gjorde han ju Ronja Rövardotter. Som en jätteambitiös 2 timmars film som innehåller allt det som en regissör rekommenderas att inte befatta sig med. Ja. Eld, barn, djur och Börje Ahlstedt. Exakt. Och denna premiär december 84 och nu överdott och han dör i oktober 85. Mm. Så det är nog lite grann, Hasse befinner sig i USA när det händer för att han höll på och försökte få en, han ville göra en tv-serie av Röd Orm som han var i Hollywood och liksom äska pengar för, så får han då det här beskedet. Så att det är ju inte så att han har suttit och vakat över sin vän, för att det kommer nog lite från vänster. Folk var väldigt oförberedda på det. Och det är ju en, såklart, det är ju närmast landsorg, begravningen. Direkt sänds i SVT. Med ett oerhört gripande tal av Hasse Alfredson. Jag tror det var en tisdag. Jag minns att jag var väldigt, väldigt sjuk den dagen. Jag var tvungen att vara hemma från skolan för att jag ville se det här. Ja, precis. Han är den enda talaren. Och det finns ju på YouTube att titta på. Det är väldigt, väldigt gripande. Mm. Farväl, tack. Ja, verkligen. Min allra bästa vän. Förmodligen enda gången han har hållit sig till manus hela sitt liv. Ja. Men Tages död är ju såklart någonting som verkligen påverkar honom. Men hans karriär slutar ju inte där. Absolut vilket inte. Man ofta, man tänker på Hasse Alfredson som Hasse och Tage. Men det var ju rätt många år kvar. Och han gjorde också rätt så mycket. Det var flera år utan Tage än med Tage. Ja. Och det är faktiskt ytterligare ett skäl till den här boken. Folk har frågat varför skriver de Hasse Alfredson, varför inte om Hasse och Tage.
Svaret är då att det finns ett antal böcker skrivna om Hasse och Tages gemensamma produktion, alltså och Svenska Ord som bolaget hette. Och det finns också en bok om Tage Danielssons liv. Men alla de böckerna slutar ju då i princip 85. Mm. Hasse levde till 2017 och var febrilt aktiv i 20 år efter Tages död. Mm. Gör saker hela tiden, fortsätter göra filmer fram till att det abrupt tar slut då när han, med den här Vargens tid som vi nämnde som hastigast. Och gör som sagt mycket saker för Dramaten och har hela tiden projekt och så på gång. Och så får han den här frågan, vill du bli vd för Skansen, som han överraskar sig själv också lite grann och tackar ja till. Mm. Och är det i 3 års tid. Men kommer tillbaka, gör alltså, testar hela tiden nya samarbeten. Han skriver ett manus, filmmanus ihop med Stellan Skarsgård, Jim och Piraterna Blom. Han skriver en tv-serie. Som också på något sätt kändes som en sorgbearbetning. I högsta grad. I högsta grad. Kanske mot sin far och... Ja, han spelar ju själv där döden i form av Coola Vippen. Mm. Som åker runt och samlar in sorgestenar ur sörjandes bröst. En väldigt fin bild. Verkligen. Man ska spara diamanten som är den fina delen av sorgen. Just det. Men sorgestenen tynger ner världen och den måste man plocka bort. Ja, det är den, har en flakmoppe som man samlar. Det är som väldigt så här naivistisk men samtidigt liksom exakt bild av döden på något vis. Det är som man vill att döden ska vara. Hasse Alfredson. En godmodig farbror i blåställ. Nåväl. Och han skriver en tv-serie ihop med sin son Thomas Alfredson som blev ett fiasko som heter Familjen Skedblad. Och sen gör han faktiskt en revy ihop med Pavel. Mm. Tingeltangel. Ja, som blev en jättesuccé. Det är ju en krogshow-revy. Ja, det är typ hela aftonsföreställningen. Ja. Jag tror de pågår i 6 timmar. Mm. Alltså du kommer dit vid 18 och åker hem vid 24 och så händer det saker hela tiden. För att även maten och så serveras. Som Pavel kommer in och sjunger och får i kol och så. Just det. Alltså det är massor med saker. Selmas semla. Precis. Och Lappfars kåta kåta. De var ju båda två, både Pavel och Hasse, var ju väldigt gastronomiskt intresserade. Mm. Och hade varsin tallrik i Gastronomiska akademin. Och skrev en kalender. Precis. Halsternacka, ja. Istället för almanacka. Ska du fråga mig vilka som var med i Tingeltangel nu? Ja, vilka var med i Tingeltangel? Det var Hasse Alfredson. Ja. Det var Povel Ramel. Ja. Margareta Krook. Yes. Det var Lotta Ramel. Ja. Det var Rosita Auer som var magdansös. Yes. Mille Schmidt har jag för mig också. Och vilket roligt, för han var ju med både den första Knäpp upp den 52 och den första Svenska ordproduktionen 62. Så nu fick han vara med och knyta ihop säcken. Och sen var det någon fantastisk gammal primadonna som jag tappat namnet på nu. Ja, Anneli Redéns mamma. Just det. Maj-Britt Törn som också var med den första Knäpp upp den 52. Ja. Och sen så var det även Lotta Ramels pojkvän. Johan Ulveson. Ja. Ja. Alltså inte Ted Gärdestad för att nej. Det var ju tidigare. De var gifta på 70-talet. Som vi alla vet. Ja, precis. Innan, var det innan eller efter Ted Gärdestad vi ihop med Ann Zacharias? Bra alla, fråga. Som vi alla känner från det sista äventyret med Göran Stangert. Just det. Byggd på Per-Gunnar Avanders roman. Förlåt, ska vi gå tillbaka? Tappade... Ja. Ja, ja. Men det är viktiga saker som måste gås igenom för att det ska bli förståeligt det här. Ja. Tingeltangel där. 89. Ja, och det blev faktiskt en succé. Och sen så är han då på Skansen. Och sen så kommer han också tillbaka och gör en revy ihop med Peter Dalle. Och, under taket där. Ja, Prins Korv under taket heter föreställningen och spelas på restaurang Prinsen. Och de sitter ju ovanpå garderoben, en jätteliten lokal. Mm. Folk får sitta så här och titta, helt värdelös. Men det är också väldigt talande för Hasse Alfredson. Det är väldigt ofta det börjar med, att han hittar en lokal. Mm. Det här Tingeltangel på Tyrol, det var också den här liksom väldigt bedagade, kitschiga delen av Gröna Lund som heter Tyrol. Mm. Det var liksom, här vill jag göra något. Var så många gånger även med liksom, den revyn som heter 88-årsrevyn på Skeppet. Som var en lunchrestaurang som låg liksom långt bort från liksom Stockholm City ute i Värtahamnen. Ungefär TV4 har sina... Nu för tiden, men då för tiden fanns det ju... även SVT har idag, SVT Drama har en avdelning där ute, men det hade de inte på den tiden. Det var ju som... Jag tror inte det gick någon vettig tunnelbana dit. Man fick liksom gå. Man skulle liksom vara i Hasse Tages position på något vis för att få folk att ta sig så långt bort för att sitta på en Sara-krog som det hette. Just det. Och liksom titta också liksom i obekväma ställningar. För det var liksom inte alls en lokal byggd. De fick ju bygga en scen där de knappt kan stå raklånga.
Det var mycket sådana idéer som... De gjorde inte mycket på samma ställe två gånger. Nej, de är på Berns ett antal gånger. Då har de en förkärlek för den här gamla ärevördiga... Glaset i örat och håll igång. Ja, och Under dubbeljöken. Under dubbeljöken, Lundsrevyen. Just det. Och sen så är de två gånger på Göta Lejon. Just det, ja. Fröken Fleggman och Sehund. Ja. Men i övrigt så är det... Ja, även Lådan spelar man faktiskt på Berns. Okej, de är på samma ställe flera gånger. Men Berns är väl... Ja, ska vi börja rota i det här. Så de börjar ju på Gröna Lund sommaren 62. De gör ju faktiskt en revy även sommaren 63 på Gröna Lund. Som heter Konstgjorda pomper. Som är lite grann... Det är, de är inte med i den. Nej, de är inte själva med i den. Så det är alltid en sån där diskussion. Ska den räknas in i kanon? Mm. Men det var ju de som skrev att den där ordet. Det var där Gösta Ekman debuterade. Så att den är ju ändå lite viktig för deras enda scensamarbete med Lill Lindfors för övrigt. Det är intressant. Ja, hon var väldigt fin i rokokokläder och sådär. Ja. Och som nunna. Och det är alltså där är 63, då är Lill Lindfors 23. Då har alltså redan hunnit samarbeta med Pavel och Karl Gerhard. Som lärde henne att aldrig sitta i scenkostym. Sitter Lill i scenkostymen? Ja, exakt. Det gjorde man inte. Det förstod Lill att det skulle hon aldrig mer göra. Aldrig, inte de kan göra det, säger det. Ja, har du fått in några frågor på chatten? Ja, det är det jag tänkte skulle ta en titt här, om jag kan få här. Du kan väl, medan jag letar frågor, en rolig sak som hände när du kom till Tomanders elevhem där Hasse bodde. Det var att ett fynd gjordes. Nej, det står inte med i boken, men det har du skrivit om på andra. Du lägger upp lite på din hemsida, eller man ska säga din blogg, så lägger du ut lite... Extra material, sånt som kom fram men som inte kom med i boken. Ja, det här, alltså, jag fick inte plats med allt på de här 650 sidorna, såklart. Det är ju både viktigaste som står där. Jo, men Tomanders är lite speciellt. Det är ju ett studenthem så kallat som ligger på Sandgatan i Lund. Och där det bor då 12 unga män. Och det är män, än idag är det män som bor där. Och på Hasses tid, och det här grundades på 1890-talet och alla som någonsin har skrivits in där, de får ett nummer och de får en nyckel som de får för resten av livet. Även folk som bodde där på 50-talet kan än idag komma dit och trava in och begära en grogg och så får de det. Ja, men det är väldigt lite sektartat. Oerhört trevligt är det, men lite sektartat. Ja. Men det är ju trevligt i scientologerna också. Enligt de som är där inne. Ja, de ser väldigt glada ut. Ja. Nej, men det är, och Tomanders har ju också lite informellt då, men de som bor där, de är ju med i antingen Lundaspexarna, Lunds studentkör eller som i karnevalsledningar och så, oftast alla tre. Men det är ju som en särskild, alltså jag har alltid varit väldigt kritisk när jag själv bodde i Lund och så här, så det där jävla Tomanders. För att du inte själv fick bo. Ja, nej, men det var det som fanns inte på min karta. Att jag tror faktiskt inte att jag där och då hade velat bo där, för jag tyckte det verkade helt knäppt. Det tycker jag någon om fortfarande. Men och därför jag undvek också att gå dit inför mitt researcharbete. Men när jag sen skulle göra... när boken kom så ville SVT för sitt program Sverige att vi skulle göra en liten Skånetur och titta på Hasse Alfredsons Skåne. Det vill säga vi åkte från Malmö där han föddes, till Helsingborg där han växte upp, till Lund där han pluggade, till Tommelilla där han ju så småningom då hade ett sommarhus och en filmstudio. Och när vi var i Lund så, ja men då kör vi till Tomanders och ja men varför vi kollar, vi kanske kan komma in och filma. Kom in. Alltså de var så oerhört trevliga. De var så oerhört tillmötesgående. Vill ni se Hasses rum? Ja, det är klart vi vill se Hasses rum. Ja, han som bor där är inte hemma, men skit i det. Så bara slet dem upp dörren så travar vi in på Hasses rum. Han, på någon annans rum. Ja. Ja, det är filma på, det är inga problem. För det är så oerhört öppet, det ingår lite grann i liksom, Tomanders idé. För det här är i någon mån så är det ett levande museum. Det är ju som Skansen är, lite grann faktiskt ett friluftsmuseum. för så här levde studenter redan på 1890-talet. Och så vi får runt där, det finns ju nere i källaren på Tomander så finns det så kallat medeltida målningar som Hasse Alfredson målade när han bodde där med äkta krackeleringar och så. Och allt det finns ju kvar såklart. Och när vi var då inne på Hasses rum så ville ju som fotografen
jag skulle ta ner en pärm, stå och bläddra lite här, det ser snyggt ut på bild. Så tog jag som ner en pärm från hyllan och det visade sig att det är ett, det var liksom en text av Hasse Alfredson, ett manus han skrivit till ett kammarspex att framföra på Tom Anders studenthem 1974, alltså när han, en av de många gånger han kom tillbaka till Lund och sina gamla jaktmarker. Och det fick jag sen veta, han som bor på det här rummet och som alltså har den här pärmen på sitt rum, det hade han ingen aning om. Har du framfört någon gång? Ja, sen har jag liksom pratat med andra gamla spexare som kände till, åtminstone påstår sig känna till det här spexets existens. Och någon hävdar nog till och med att de har sett det framföras. Mm. Men jag... Det är lite som Woodstock. Precis. Det är lite som Woodstock. Ja. Vår Woodstock kan man säga. Väldigt lite, men dock som Woodstock. Ja, du, nu har vi fått in lite frågor här. Ja, vad roligt. Vi har till exempel, eller detta är kanske ingen fråga, mer en kommentar från Christian Persson. Kalle Lind är ett levande lexikon. Ja. Så nu vet du det. Christian Persson, jag säger inte det, du. Men det, nej, heter, innan jag gifte mig så heter jag Persson. Nu. Det är inte jag som har skrivit det. Okay. Jag skulle aldrig säga något sånt till dig, för jag vet vad det gör. Nej, det sätter med, det är inte riktigt sant. Det gäller, alltså det är väldigt begränsat lexikon. Jag kan ganska mycket om från hans uttal. Från A till Apollon. Ja, referens till glaset jag gör. Exakt. Ja. Vem var det som sa det då? Lena Nyman. Ja, varför? Ja, men det är det enda uppslagsverk de har hemma i sitt hem. I Skebokvarn, ja. I den sketch där. Hasse Tellemars telefonpartner heter sketchen. Kolla på YouTube. Jag har talat med Hasse Tellemar. Det är en väldigt bra sketch. Ja. Lena Nyman är väldigt bra. Ja. Nåväl, vi har en riktig fråga här däremot. Ja. Eller som är en fråga, formulerad som en fråga. Ifrån Martin Westerdahl. Vem tror du ligger bakom pseudonymen Bo Baldersson? Och har du själv använt eller funderat på att använda ett nom de plume? Om vi tar, vi börjar frågan bakifrån. Nej, jag har aldrig funderat på det. Okay. Alltså det, ja, man kan ju skriva, jag kanske har skrivit någonting på nätet anonymt någon gång. Okay. Som ett troll. Ja, nej men ja. Jag kanske har skrivit Kalle Lind är bäst under något annat namn. Jag säger inte att jag har det. Jag säger att jag kanske har. Vad gäller Bo Baldersson, det är väldigt intressant. Bo Baldersson var ju, han, nu för tiden så har väl folk ingen relation till honom längre, men hans lite komiskt satiriska, sorsegnälliga deckare som kom ut varje år från typ 68 in på 80-talet, det var ju då en pseudonym. Och det här var ju som verkligen någonting som jäckade pressen. Det var ju många som satte sig för att vi ska avslöja Baldersson. Och alla ville ju någonstans att det skulle vara någon som var känd. Så Sven Delblanc har utpekat. Så finns en gubbe som har skrivit två böcker som handlar om, där han bevisar att Sven Delblanc, idag också bortglömd, men att han var, det var han som var Baldersson. Bland annat så Balder är ju liksom den vite guden i nordisk mytologi. Mm. Blang, del blang. Blang betyder ju vit. Mm. Det är ju ett bevis. Ja, naturligtvis. Flera år, alltså 2012 var det någon som sa, jag har bevis för att det är Olle Adolfsson. Mm. Ja, okej, okay, får vi se de bevisen? Ja. Och så var samma människa plötsligt helt bort därifrån. Ja, men massor av människor, även Hasse Tage såklart pekades ju ut. Och Hasse var väl ganska så utpekade tag som... Ja, och även som du och vad de utpekade och sådär. Och även många sådär som olika sossar som påstås liksom... Sten Andersson. Ja, kanske Sten Andersson. Ja. Ebbe Karlsson som idag skulle vara typ 20 eller till och med tonåren när den första kom ut. Var det någon som, ja men det kanske ändå är Ebbe Karlsson. För han skrev ju en deckare i eget namn som med lite fantasi påminner om Baldersons roman. Så det kanske var han. Jag tror att det var en adjunkt som heter Björn Sjöberg och som kanske till och med heter det fortfarande. En helt okänd man som, för man kan nämligen se att från och med år 70, det vill säga det år då första utbetalningen av royalty för den första Baldersson-romanen kom ut, så ökar Björn Sjöbergs inkomst exponentiellt. Eller inte exponentiellt, alltså han plötsligt förtjänar han 10 gånger så mycket. Mm. Och gör det därefter fram till att han från och med ett år plötsligt är skriven på Irland. Där det är väldigt gynnsamt som författare att vara skriven för att man, ja, man slipper diverse skatter. Mm. Och huvudpersonen i Baldersons romaner är ju en adjunkt. Det är han som är berättaren. Mm. Och statsrådet,
en av de andra huvudpersonerna, han bor på en ö och den här Sjöberg bodde på en ö som på kartan ser exakt ut så som ön är uppritad i romanerna. Jag tycker alla pilar oerhört tydligt pekar mot den Björn Sjöberg. Mm. Men eftersom han är helt okänd i övrigt och eftersom han heller aldrig har liksom bekräftat det, så har liksom spekulationerna någonstans fortsatt med allt mindre intensitet för allt färre bryr sig. Mm. Men du bryr dig? Ja, uppenbarligen lite grann. Ja. Eftersom jag hade ett svar på frågan. Och det tackar vi för. Nästa fråga kommer från Daniel Björk som skriver så här. Tack för en förträfflig bok, Kalle. En fråga. Var det svårt att skriva så pass, i brist på bättre ord, seriöst? Den skiljer sig rejält från mycket annat du skrivit. Var det svårt att stå emot din vitsbenägenhet eller följde sig naturligt? En intressant fråga. Jag har själv försökt mig på att skriva lite putslustigt ett antal böcker. Det var ganska skönt att inte ställa det kravet på sig själv. Nu får jag liksom anpassa språk och tonläge lite grann efter var vi befinner oss i framställningen. Mm. Jag ser mig lite grann som en... Jag anser mig ha lite fler färger på min palett än bara den glättiga. Det är ganska stimulerande att få använda liksom fler sidor av sig själv. Och i det här fallet så tyckte jag också att eftersom föremålet för biografin är en... Liksom objektet för biografin är en skämtare och en lustigkurre, men också med väldigt svarta sidor, så innehåller själva liksom berättelsen innehåller i sig så väldigt mycket att det hade inte gått att skriva en... Det hade inte gått att liksom få in en vits per stycke. Mm. Det hade bara liksom blivit jättekonstigt. Alltså det föll sig ganska naturligt. Mm. Och jag skriver ganska mycket på Sydsvenskans kultursida, så jag har skrivit ganska mycket i någon sorts lättsam men väl liksom analytisk genre. Mm. Och är väldigt road av det. Jag är som sagt, jag har ju läst sån här film och litteratur och sånt i Lund. Du beläst? Ja. Jag är så opraktisk, så ja. Det är det enda jag har kunnat göra. Ja, men det är tur det. Läsa böcker och sen skriva om dem. Jag är väldigt glad att det är så. Daniel har en fråga till. Han skriver, oj, en fråga till. Fick du i din research veta något om Hasse som du helst inte hade velat veta? Ja, alltså det är lite grann... Jag förstår frågan. Jag är ju numera en vuxen man. Jag fyller 45 i sommar. Eller ska jag bli chockad? Du trodde att jag var mycket äldre, eller hur? Ja. Men jag är relativt vuxen och jag har inte den synen på de människor jag beundrar längre. Jag varken tror eller ens vill att de ska vara felfria. De får nog gärna vara människor för min del. Det finns rätt många pumpar i Hasse Alfredsons protokoll, så att säga. Alltså man kan nog liksom anklaga honom för att åtminstone som på 60-70-talet så kanske haft en kvinnosyn som inte överensstämmer med vår idag. Han var nog mer förälskad i alkoholen än tvärtom. Han gjorde nog ett och annat snedsteg och sådär. Det är inte av en dignitet så att jag tycker att han behöver fördömas på något sätt. Jag tycker inte så många människor behöver fördömas. Men allt det finns ju. Men det gör ju honom för mig både som fan och som biograf, så gör det ju honom intressant. Det är klart att han inte var felfri. Det är klart att han inte var Gud eller Jesus. För det var ju inte ens Jesus. Nej. Beror på vem du frågar. Ja, absolut. Men om du frågar mig. Nu frågar jag dig. Det ligger nära till hans att fråga mig. Och det, du sitter ska jag nog här. Säga att inte ens Jesus var fläckfri. Nej. Du har träffat Hasse Alfredson. Nej, ja, det också kanske. Ja, jag mötte Jesus. Ja, jag har träffat Hasse Alfredson oerhört kort. Det var ingenting han noterade ens medan vi träffades. Nej, men folk tycker det är konstigt. För att jag har ju verkligen varit ett fan sedan jag var 4-5 år. Mm. Alltså, jag satt ju hemma i Eslöv och liksom spisade de här skivorna tills det bara var knastret kvar.
Och började ju där, liksom, det här biografiprojektet som vi var inne på, som jag började som 12-åring. Höll jag ju på liksom, och läste gamla röster i radio och sånt. Och kartlade liksom, alla Hasse och Tages gamla tv- och radioframträdanden. Är ju djupt engagerad i deras värv. Men då tycker folk att det konstigt, men varför tog du inte kontakt med honom? Varför tog du inte upp honom? Men det var nog just därför att jag anade att han kanske inte skulle vara så trevlig. Mm. Eller bara det faktum att det inte var 100% säkert att han skulle vara det räckte för att jag inte behövde få det bekräftat. Mm. Utan jag kunde få ha honom hemma. Liksom jag, alltså, han var ju så abstrakt för mig. Han kom ju aldrig förbi Eslöv. Alltså, han var ju det var ju som liksom en gubbe som fanns i en tv och i böcker. Det, liksom, jag kunde knappt liksom ens föreställa mig att han var verklig. Liksom. Så det var liksom ingenting som... Det hade liksom aldrig föresvävat mig att jag borde ringa honom och kolla hur läget är. Eller får jag träffa dig? Och så, liksom, det var helt uteslutet. Fram till alltså, för 6-7 år sedan så började jag väl liksom själv... Alltså, ta mig in i den här branschen och kanske bli lite bekant för folk och så. Då kanske det hade varit i en position att jag kunde ringa och fråga hej, vill du vara med i min podd? Men då visste jag ju att han inte var i en kondition för det. Så då var det liksom lite grann för sent. Mm. Men jag träffade honom, då var han Skansen-chef och jag ingick i en grupp gymnasister som hade vunnit någon sorts uppsatstävling som där han hade suttit med i juryn och vi skulle få en personlig rundtur på Skansen. Och det var väldigt tydligt att han hade glömt den punkten i sitt schema. Han tittade väldigt förvånad. Vilka är ni? Varför står ni här utanför mitt kontor? Ja, vi skulle få en rundtur. Och så började jag berätta lite. Rensel. Ja, men det var lite så. Alltså, allt det han sa, det kunde vi ju själva läsa i en broschyr. Liksom. Ja, där ligger en gammal dansbana och där ligger ett tunnbinderi. Ja, tack för infon. Ja, och ni vill fotograferas. Ja, det vill vi ju. Men det var 92 så att då sprang man inte runt med kameror på samma självklara sätt som idag. Jag hade ingen kamera i alla fall. Men det var, vi var liksom, som sagt ett gäng gymnasister, men det var liksom en pojke som bara var 13, som gick i 7:an, som hade med sig sin pappa, som också hade vunnit den här konstiga uppsatstävlingen. Så när pappan styrde upp att vi skulle liksom, du Hasse i mitten och ni andra runt omkring och sådär, och så tog han en bild. Och så tänkte inte jag så mycket mer på det, för jag tänkte ta någon kontakt med den pappan resten av mitt liv. Liksom. Men sen några veckor senare så dampte ner i min brevlåda där jag bodde hemma hos mor. Ett foto där är jag och där är Hasse Alfredsson. Mm. Och det är jag väldigt tacksam för mot den här pappan, för att han skickade förmodligen ut så till alla de som var med på fotot. Vi var ju 20 gymnasister, mm. Liksom 20 frimärken, 20 kopior, kuvert och adresser. Så det är jag väldigt tacksam för. Mm. Jag, liksom, jag brukar alltid berätta där när jag är runt och pratar. Ofta när man är på bibliotek så brukar det vara fler människor än nu. Ja, det är två fantastiska människor från vår kommunikationsavdelning som sitter här. Och min chef som övervakar att inte jag säger något dumt. Just det, han är inte lika fantastisk. Nej, han är min chef, sa jag. Mm. Och det räcker kanske där. Mm. Fantastiskt på sitt sätt. Men då brukar jag alltid dra den här historien. För att jag har en vision om att en dag ska liksom en människa resa sig i publiken och säga det var jag som var pappan. Ja. Om pappan sitter bakom datorn här, ja, så skriv det i kommentarerna. Skriv i chatten och så... Like and subscribe below och kommentera. Ja, men du har det i alla fall. Det var då du träffade honom. Ja. Det blev inte fler. Det finns ett foto i alla fall. Jag la upp det på min blogg, den här du nämnde innan, kallelin.se. Där la jag upp det under rubriken En stor dag i Hans Alfredssons liv. Just det. Ja. Det var det säkert också. Vi har en till fråga här. Från Staffan Gunnarsson. Fanns Albin Winkelryd på något sätt? Fanns han på något sätt eller är det ren fiktion? Albin Winkelryd är alltså kommissarien i Hasses väldigt läsvärda lilla novellsamling Lagens långa näsa. Och jag vill också säga väldigt lyssningsbara novellsamling Lagens långa näsa. När Hasse själv läser in det och det är fantastiskt. Ja, det är liksom mysnoveller, väldigt Sherlockska till sin... Och det är väldigt Sherlockskt. Mm. Den här Winkelryd är då Sherlock och sen så har ju Hasse själv skrivit in sig som någon sorts Watson då, som får berätta. Winkelryd sitter och berättar om fall han har varit med om under sin långa karriär som kommissarie. Han förekommer faktiskt i en bok till. En yxa i nacken. Ja, som är lite dystra. Mm. Han sen skrev han däremellan faktiskt ytterligare en Winkelryd-berättelse som handlar om Palmemordet. Som är ganska intressant, som han skrev 87.
Och där han väldigt tydligt pekar ut polisen som förövaren. Eller en polis. I vilket jag tror den publiceras i DN. Jaha. Och sen i någon sorts krimi-magasin. Nu blir jag chockad och lite uppspelad. Nu står jag om den i den. Du sa att du läste. Nästa fråga. Nej. Hur som helst, jag tror att Albin Winkelryd är väldigt mycket ett alfredssonskt påhitt. Jag tror inte han kände någon snut på det sättet. Och det är ganska tydligt att när man läser den att han vet ju ingenting om polisarbete. Utan det är ju, alltså Winkelryd är ju mer en sorts, som jag sa, en Sherlock Holmes, en sån här liksom brittisk brottsutredare som sitter och funderar. Ja, som Hercule Poirot och så som, vänta nu. Alltså, det finns ju som ingen... Gerard Ulster och en tweedkavaj och sådär. Ja, precis. Det är en viktig del i... Om man vill förstå människan, Hans Alfredson hävdar jag, så måste man förstå det att han ovanpå allting annat också var liksom närmast hängiven anglofil. Mm. Allt som var brittiskt tyckte han per definition, per automatik var bra. Mm. Men så nej, jag har aldrig hört att Winkelryd skulle ha någon form av förebild. Vi har en till fråga då från Johanna Broman Åkesson. Ja. Tror du att... Det känner jag. Alltså? Hon är en av landets ledande Pavel Ramel-experter. Ja, du ser. Men då har hon en fråga till dig som inte handlar om Pavel Ramel. Nej. Den handlar däremot om Ellen Key. Spännande. Tror du att Hasse och Tage har tagit intryck av Ellen Key? Har du hittat något där de nämnt henne? Nej. Nej. Nästa fråga. Ja, men vilken intressant och oväntad fråga. Ja, det var lite oväntat tyckte jag med. Ellen Key, hon var ju en intressant kulturpersonlighet i början av 1900-talet. Kallas för Hanna Pai i någon av Strindbergs nidskrifter. Det var hemma hos henne som Astrid Lindgren hittade citatet "denna dagen ett liv", som farbror Melker säger i Vi på Saltkråkan. Där finns ju en koppling då till Hasse och Tage eftersom de var med i en Saltkråkan-film. Där satt den. men det var några led i den associationen. Jag kan inte alls erinra mig att hon dyker upp någonstans. Alltså Alfredson var ju väldigt bläst och återkom ofta till olika författare och så. Det kan man väl säga att de till 100% hade penis. Alltså han pratade nog, han återigen, han tillhör liksom en generation män som kanske inte var så intresserade av kvinnors tänkande. Och det är ju, så är det bara, det kan vi ha synpunkter på om vi vill, vad det nu tjänar till. Men så var det nog. Och jag kan inte erinna mig att han någonsin refererar till någon kvinnlig författare. Satte upp som sagt många Dramatenpjäser och det är ju Hjalmar Söderberg och Hjalmar Bergman och det. Men jag tror aldrig att han var så intresserad av att tränga in ett kvinnligt författarskap. Nej. Då har vi fått svar på den frågan också. Och vi har fått en fråga till, får jag tecken här från, ska vi se här. Det här är oerhört spännande. Visst är det kul? Ja, visst är det spännande? Jag har aldrig gjort det på det här sättet. Ja, här fick vi en här. Kom in lite sent här, skriver Thomas Olsson. Det är okej, du är välkommen ändå. Vi hinner med dig, om Thomas. Du inte har sett hela så kan du se hela imorgon. Under dagen så kommer nämligen hela den här sändningen ligga på Östra Göinge kommuns hemsida. Så om du kommer in nu mot slutet, Thomas, kan du se hela sen. Och du kan väl tipsa folk om att prenumerera på Östra Göinges YouTube-kanal. Absolut. Vi hade kunnat sända detta på YouTube ifall vi hade haft mer än 1000 prenumeranter. Men nu hade vi inte det. Bara 999. Så in och prenumerera på den också. Så kan vi sända fler livesaker här. Thomas, du ska bli den 1000. Snälla bli det. Vad var frågan? Just det, det var en fråga också. Thomas undrar så här. Vilka förebilder hade Hasse och Tage? Oerhört intressant fråga. Bra, Thomas. Du tar en stund och svara på det. Ja, vi har all tid i världen. Nej, du har en minut. Ja, men det är en fråga med många svar egentligen. Alltså, de var väldigt inlyssnade dels på sina föregångare inom svensk showbiz. Och där var det framförallt Pavel Ramel och Carl Gerhard som de beundrade. Och som de också jobbade med och liksom, tidigt i karriären och lärde sig saker av och så. Och sen så var de väldigt inlyssnade på brittisk humor. Flanagan och Allen var deras stora förebilder. Så
som var, de gjorde, de var en del av den här liksom music hall-scenen som egentligen var liksom stor liksom i skiftet 1800-1900-tal, men som lever kvar och som är en sorts underhållningsform som är så väldigt publiknära, där man kastar sig väldigt mycket mellan de lägsta vitsarna och den mest liksom ohöljda sentimentaliteten. Väldigt många alltså, tågelåtar har ju lånat melodier från Flanagan och Allen. Öl kanske är det mest bekanta, men de har en fantastisk låt som heter Livets tåg. Lådan va? Ja, avsluta lådan. Ja. Det är också en Flanagan och Allen-melodi. Eller, vi håller om varandra. Även det är en Flanagan och Allen-melodi. Och överhuvudtaget den här scenen då, music hall-scenen som var sist, det fanns liksom en gruppering som heter Crazy Gang som fortfarande fanns i slutet på 50-talet och som är, de kan till och med ha sett live eller sådär. Men tidigt i livet började Hasse åka till London när han fick chansen och kom ju då ofta hem med liksom en bunte plattor där de nog som snatta och norpa en del men framförallt lät sig inspireras och framförallt lånade de melodier. Så det var liksom stora förebilder. Som regissör, filmskapare och filmkomiker så återkom han ofta till Chaplin. Som han också hade liksom, dels en barndomsförälskelse i, men som han också som vuxen, när man kan se det med andra ögon, såg liksom vilken liksom fantastisk liksom konstnär och hantverkare han var en och samma gång. Han var väldigt imponerad alltså av Chaplins slösaktighet och generositet. Så där. Om man tittar på en Chaplin-film så är den som sprängfylld med detaljer som gör att man kan se det många gånger. Och, så där. Och det ser man ju kanske allra tydligast i filmen Picassos äventyr, det inflytandet. Men sen, och sen väldigt många författare som han återkom till. Som skrivande, alltså som humorist och som Falstaff Fakir var ju såklart viktig. Också en lundensare verksam i slutet på 1800-talet. En var sin egen professor. Vattnet är ett farligt gift. Jag kommer inte ihåg. Liksom omger Visby stift. Just det. Ja. men och Falstaff Fakir återkommer mycket hos honom. Det fanns en kanadensisk, ganska okänd författare som heter Stephen Leacock som skrev, alltså det är 10-20-tal, det heter att han under en period att han var mer känd än Kanada. Mm. Alltså så stor var han. Han skrev en sorts väldigt, hur ska man säga, nonsensaktiga små noveller. De hette just Nonsense Novels, hette nog hans bok. Det var det allra sista Hasse skrev, det sista han gav ut som författare. Det var en samling där han översatt Stephen Leacocks noveller. Just det. För jag tror inte, de har nog funnits på svenska tidigare, men han läste dem nog på engelska redan som ung. Mm. Och särskilt som den unge författaren Hasse Alfredson som är väldigt vildsint och det är liksom väldigt absurdistiskt. Och man läser böcker som heter Ernst Semmelmans minnen. Eller Gummitummen, skitser ur en frän dagbok. Just det. Så är det väldigt tydligt både Falstaff Fakir och Stephen Leacocks inflytande. Också Povel Ramels. Povel skrev ju Min galna hage på 50-talet. Och Från Asa till Vasa redan på 40-talet. De läste ju Hasse som ung. Och en liten bok om att bränna kvistar och löv i ett bit av trädgården. Ja. Det är också en fantastisk bok han har skrivit. Det är Hasses första bok. Och det är väldigt tydligt att där ser man lånet från Falstaff Fakir och också från Povel vill jag säga. Det är samma liksom knasighet. Mm. Och som alltid drivet av det här. Men nu är skämtet färdigt. Nu är det en ny sida. Nu hittar vi på något nytt. Och nu går vi vidare och hittar på något nytt också. Kalle Lind. Jag har precis pratat upp mig. Ja, okay. Precis. Jag tänkte att... Här är böcker som vi inte har nämnt. Ja, vi har inte hunnit det. Vi kan visa dem. Den kan du visa. Attentatet i Pålsjöskogen, kontrafaktisk roman om andra världskriget när Hitler invaderade Sverige. Ja, det är ganska intressant för att den utspelas i Helsingborg. Där är ganska mycket som man har sprängt in sina egna barndomsminnen och sådär. Och här är en av de sista böckerna han skrev, De döda kring Maria, som är en sorglig kriminalhistoria. Jag berättar ur två perspektiv. Innan vi slutar, vilken är din favoritlimrik? Från Svea Hund. En vinterbadare Jakob på vårvintern tog sig ett vakhopp. Det var kallt något så grymt
Mitt organ, det har krympt. Han fick tina det i en chokladkopp. Det är ganska kul. Den är väldigt bra. Den är väldigt bra. Det är roligt för att det är så oerhört barnsligt. Alltså, men en 5-åring, en 45-åring kan skratta på samma nivå. Det är det som är så fint. Det finns som ingen undertext. Vill du höra min? Han doppar snoppen i varm choklad. Det är roligt. Vill du höra min? Mm. Är det ni, sa grevinnan Lorenzo, så rysligt oförskämt nänts å, påstå att maken har en vårta på saken? Hon sa, nej, men jag sa att det känns så. Mm. Den är också väldigt bra. Ja, vi kan fortsätta. Ja, det kan vi, men jag tror inte att ni... Nekofilen i Påskalavik, ja. Vid filandet utstötte skrik, som stoppade tågerna och fick huset att bågna och väckte hans fru som var lik. Ja. Det är ganska grovt. Avsluta med Gränna också så är vi klara. Det bodde en flicka i Gränna som sin stjärtmuskel så kunde spänna att hon i detta hål kunde strypa en ål och till och med vässa en penna. Och på den high-noten tänker vi att vi säger tack för ikväll. Tusen tack Kalle för att du tog dig till Broby denna afton. Och tusen tack ni som har tittat. Detta har varit ett litet samarbete mellan Östra Göinge kommuns kultur och fritid och ABF Skåne Nordost. Jag heter Hans Christian Duran och jag är väldigt glad att vi kunde genomföra detta samtalet i alla fall. Ja, jag med. Ja, vad bra. Sant nöje att komma till Broby. Ja, det är det. Så kom ni också när ni får. Ha det så bra. Tack för ikväll. Här ska inte lamporna släckas ner.